Då så, då startar vi lördag den 2 juli uppe i Bormio, Passo dello Stelvio. 2758 meter över havet. Här sätter man sina stickers som man har. Ja, har man ingen egen så får man ta någon annans. Jag har bott på hotell Gentiana. Och vad säger vi om det då? Ja, kallt på rummet. I och för sig, det var 4 grader i morse när jag vaknade vid sextiden. Som filt, tro det eller ej, så var det en sån här ullfilt som man då hade lite lakan under. I morse också, 06.30, då var det en hantverkare som startade någon jävla slipmaskin här. Nu hade jag ju redan vaknat, så för mig var det inte ett problem. Men det fanns ju andra kanske som ville sova lite längre. Och det lät så in i vassen. Så. Jo, till frukosten också. Ett digert utbud, eller inte. Det var ost och det var skinka. Punkt. Till frukost. Så det blev 2 mackor med skinka. Det blev kaffe och en juice. Idag ska vi börja åka mot... Umbrail, och det är bara en liten bit bort här. Vi kommer åka västerut. En bra grej, där hade de ett garage i varje fall som jag fick ställa in motorcykeln i. Det var inga konstigheter, självklart skulle jag göra det. Så det var ju bra, så allt var inte jävligt. Så, nu lämnar vi Stelvio bakom oss. Klockan är... vi ska se, klockan är 8:15, va? 08:45. Och... ja, vi åker västerut ifrån Stelvio-passet. Passo dello Stelvio, 2758. Nu är det ganska mycket utför. För mycket högre än så här kommer man inte i Alperna. Det finns ett Col de l'Isaran i Frankrike som är väl Alpernas högsta bergspass med väg alltså. 8:15 på morgonen så lär det inte vara speciellt mycket trafik. 8 grader har det hunnit bli. 4 grader i morse när jag vaknade. Ja, och jag har ju bara mig själv att bry mig om nu här på vägen också. Så att det kommer ju inte att sättas någon hastighetsrekord. Utan jag bara myspysar här. Och kolla här. Klockan är typ alltså 8:50. Och de har nog varit igång ett tag. Vilka hjältar. Vi åker precis på gränsen mellan Italien och Schweiz, så att vi är verkligen så långt norrut i Italien vi kan komma. Och de kallar det ju även Sydtyrolen. Shit, vilka hjältar. Eller gardningar. Hjältar uppför och gardningar utför. Ska vi enas om det kanske? Hjältar uppför. Gardningar utför. Här ser ni. Nu kan vi svänga vänster mot Bormio. Och Svizzera mot Schweiz till höger.
Herregud, jag har börjat slänga med mig italienska här som om jag inte hade gjort något annat. Oj, här var det en sliten gammal kåk. Och där också. Albergo Ristorante. Det var ett tag sedan den var öppen. Åh, vad synd på sån kåk. Sådär ja, ombraille. Och då tar man väl ett foto va, eller hur? Oj, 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 oj. Återkommer. Här är gränsen. Gränsen mellan Italien och Schweiz. Ja, jag är ju turist. Turister tar bilder. Ja, det är så vackert. Oh, hej! Gubbljud. Då börjar vi nedstigningen härifrån Umbrailpass. Jag kommer inte att få se några fartåkningar nu, utan jag bara duttar. Alltså, det är sån jävla djup dalgång där. Och ni ser ju vägräckorna. Inga vägräckor. Skapar i sin klubb. Usch. Jag ska tappa bromsarna. Så bara... vägen och så sen är det. Wow. Och precis som igår på Stelvio-passet så högersvängarna är bra knepig när man ligger i den kurvan. Vänstersvängarna är mycket lättare. Kommer man lite av det sättet på videon. Där uppe ser ni Stelvio-passet kanske. Där uppe försvinner det. Kanske för sista gången man ser det. Hej då! Det här lät lite vemodigt. Men ja, vilken resa. Vilken resa det här.
där nere är de där som åkte om mig nyss. En jävla liten kameran. Ska man åka så är det nog så här tidigt innan de nästa trafiken har börjat. Bara allting kvar. Allt upp där har han kvar. Ja, men just det. Vi är ju då i Schweiz nu. Kan man bocka av ytterligare ett land på listan. Tyskland, Österrike, Italien. Och så nu tillbaka Schweiz. På väg norrut. Då bra inpass heter det här. Ingen bakom. Det här var lite mer avslappnad åkning än gårdagens uppställd vid passet. Och där var jag nervös. Får man säga så? Jo, men det var jag. Men titta, skarpa kurvor. Woho! Skarpa kurvor. Det är sant. Jag tror vi måste ta in det här lite grann. Hur är läget att vara bergskossa? Hur känns det? Ja. Ja, just det. Du är lite blyg för främlingar kanske. Ja, ha det gott. Hej då. Nej, österrikiska kor har jag större lycka med än schweiziska, må jag säga. Det var som bra att man fick se de där kossorna, alpkossor med bjällror på. Det är så här pittoreskt på något vis. Har ni aldrig sett en kohög tidigare, så ska ni få se här. Där har vi så en typisk schweizisk kohög. Kohöhe, som det heter på schweizisk tyska. Tänk vilken fakta jag ger. Jag bara serverar. Gasthaus Alpenhausen. Det var så fint där. Simmer det. Thank you.
jag hoppas verkligen att allt detta blir bra i GoPro alltså när man ska titta på det. Ja, det lilla jag har sett av mitt filmande så det är inte alls som på riktigt när man ser det på tv-skärm. Jag har lite bilister också. Skönt att jag åker så pass tidigt alltså. Herregud vad berget stupar ner allt där. Jag kollar på GPS:en här också. Kolla här, GPS:en. Det blåa där. Ja. Wow. Wow! Det luktar av hö här också. Stad Maria. Stad Maria. Vägen går igenom hyfsat på något vis. Wow. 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 Kan man säga någonting annat? Ja, de bakom mig sa inte wow i varje fall. Nu ska jag ta och släppa förbi dem så jag kan wowa för mig själv. Kära hjärtanes. Va? Kolla. Vi är på väg mot Offenpass nu. Vi har precis tagit Umbrail. På väg ner från Stelvio så körde vi via Umbrail. Och nu åker vi västerut. På väg mot Offenpass. Veckans väder, eller dagens väder. Just nu är det 17 grader.
Vi är på en höjd av... Ja, vad är vi på? Jag ser så dåligt. 1800 meter. Oj. Titta, där har vi Offenpass nu börjare. Men... Kära hjärtan, det var vackert. Wow. Så. Då var vi vid Julierpass. Eller? Dalfurn. Ja, jag fattar ingenting. Jag återkommer. Taltar. När det ska blanda språk fram och tillbaka. Offenpass tror jag att jag har sagt. Jag har ingen aning. Vad det har stått på skyltar och vad jag egentligen har sagt. Men, och så kom jag hit och så står det Pass Dalfurn, något sånt där. 2149 meter över havet. Och vad är det för ställen? Jo, men jag har kollat där då. Det är Offenpass heter det också. Offenpass är vi på. Ingenting annat än Offenpass. 2149 meter över havet. Jag ska gå ner och se hur lite utsikt här. Ut för igen. Alltså, wow. Ja, fortfarande i Schweiz, men i byn Susch eller något sånt där. Vi ska svänga av vänster här nu, upp mot Fluelapass. Även en av bergspassen som jag har haft bockat av på min där Fluelapass. Som jag har haft på min vill besöka lista. Nu började jag av uppför. Jag passerade precis en skylt här med någon information om något sportevenemang. Jag vet inte fan vad det där är. Jag hann inte läsa.
Jag såg den tidigare också. Jag vet inte riktigt vart det var. En bra bit härifrån. Och ja, jag vet inte vad det beror på. Oj, här har det hänt något. Anything broken or so? Yes, I think the leg. Okay. The right. Have you called the emergency service? Okay. Did you? I see your helmet is scratched. Yeah. Yes. Have you been unconscious? He was right here. Okay. Hi. Do you know how long the emergency service is going to take? About 15 minutes. 15 minutes. Okay. 15 minutes. 15 minutes. Okay. I can hear you. Hear the ambulance now. Yeah. You alone? Yeah, I'm all alone. Quite a journey. Yeah. Can go upside on there. Oh, fluella pass. Olycka. Verkar ha brutit några ben. Det var som inte så mycket att göra där. Han satt ju där han satt och hjälp var på väg. Undrar hur olyckan hade gått till egentligen. De sa att han hade legat uppe ut vid sidan om vägen. Ja. Nåväl. Fluella pass. Ska vi upp för nu. Då släpper vi olyckan. Kolla, den där får ner och den där rakt upp här. Nej, vi tar väl ett till va? Ett till... vad tror ni? Wow! Wow, wow, wow! Ja men visst, här har vi en som springer också. Med rygga, såklart. Inga konstigheter. Vilken hjälte. Jag menar, cyklar man så kan man ju ändå vila en mikropaus. Lite då och då på väg upp för när man bara rullar i 2 meter. Och ut för ja, då är det ju bara att hålla i sig för glatt i livet verkar det ju som. Oj, vad får. Undrar om det är någon fiskelycka här. Ja. Då. Fluella pass.
där ligger det snö kvar. Det här är det coolaste jag sett. Då är vi klara på Fuela Pass. 2383. Snön ligger kvar. Så nu åker vi vidare. Där inne har jag köpt en Fuela Pass sticker. Så nu har jag ytterligare en... Tjena, god morgon, hallå. Nu har jag ytterligare en sticker på... Toppboxen. Det är ju en materialsport det här med motorcykel. Och det vill ju till att man visar att man använt hojen också. Jag tror att det är så man ska. Det, men ja, jag är sån i varje fall. Kul att ha som minne. Och jävlar, det är så att packboxen skrapade i nästan. Trust your tires. Vi drar oss sakta västerut, nordväst och sånt där då. Det är dags igen. Wow. Wow. Bra när man kan långt innan kurvan se om man får möta, för då kan man göra lite hur man vill i kurvan. Slow down, nu är jag lova. Där kommer en bil, man. Jag hinner ju ta kurvan innan. Jag undrar hur det gick för den där snubben förra bergspasset, där han som hade åkt på tok med motorcykeln. Han hade ju helt uppenbart brutit benet, men så blödde det lite grann. Han hade ju skrapat hjälmen också fram till på hjälmvisiret och hakpartiet. Här är polisbilarna vita och tok-orange-röda.